Hej och välkomna till Folkkyrkans videoblogg. Idag tänkte jag tala lite grann om antikrist. Och antikrist förekommer bara i Johannesbreven. Och Johannesbreven är skrivna till gnostiker. Och gnostiker, det var sådana som förnekade att Jesus hade kommit kroppsligen, alltså fysiskt till jorden, utan endast kommit andligen. Gnosticismen fick ett väldigt inflytande på den första församlingen och första kyrkan. Och man säger att under första århundradet att ungefär en tredjedel av de kristna drabbades av annan villolära gnosticismen. Om ni läser hur Johannes börjar sina brev, så börjar han så här att vi har både sett honom och vi har rört vid honom. Och det är just för att bekräfta att Jesus var här fysiskt. Så att antikrist handlar alltså om de som inte vill bekänna att Jesus har varit där fysiskt, utan endast andligt. Och det förekommer endast 4 gånger i Nya Testamentet. Tack ska ni ha.